Alltså, vad håller ni på med? Ja, det kan man undra. Äntligen i mål efter ett riktigt tungt lopp, så att säga. Det var det värsta jag har gjort. Jag har kört upp spår för 10 år, men det var, tyckte jag inte var lika jobbigt. Alltså. Varför så tufft? Kockarna under skidorna. Ja. Det är tungt före idag. Besvärligt, men ändå roligt. Ni ser glada ut. Ja, när vi gjort det här och gjort det tillsammans. Ja, prestation. Fast du klädde mig. Jag slog dig. Ja, jag slog dig. Under 3 timmar, det var målet. Ja. Med tanke på föret då, men... Nej, men just det här med att kliva av hela tiden och behöva skrapa av kockor och då försvann ju greppvalla och så att det var tillbakalt. När man äntligen fick lid, det var tillbakalt istället. Så att... Hur ska ni fira det här? Vi ska fira det med lite god mat framöver, en dusch, pusta ut. Ja. Nästan som ett OS-guld. Nästan, man känner sig som en vinnare. Ja, jättehärligt. Bra jobbat. Ja, tack så mycket. Tack. Hej.